Det fungerar, jag fattar inte det. För att sen åker jag ju upp Gubbesgatan igen. Liksom de här gamla danslåtarna, och så hade vi en Paul Rammer. För vi har en annan sån här kulturpersonlighet, eller två rättare sagt. Nästa låten är skriven av Dan Andersson och musiken är gjord av Gunde Johansson. Vi ska försöka att trassa oss igenom. Ja, ser du. Det står det på bladet.